Det gick så fort. Det är en sån här klassisk grej man säger, som en klyscha. Men det gick verkligen fort. För allmänheten så var det ju tyst ett tag om mig efter Idol, men för mig själv gick allt i ett. Jag spelade upp mina första demos för det som skulle bli mitt skivbolag bara några veckor efter Idol, och plötsligt så satt jag där, skrev musik med legender och spelades på radion. Det var sjukt. Men det är ju fortfarande sjukt. Ni vet, när jag var liten och hälsade på farmor och farfar så satt jag och mina syskon ofta där på busshållplatsen utanför Sveriges Radio för att spana på kändisar. Jag rundade mig gärna iväg, lekte att jag var en av dem, och ärligt talat, det känns så himla galet och overkligt att tänka på allt som hänt och händer när jag tänker på det där. Så det är er som lyssnar, till mina älskade och älskare. Tack!